Det finns få saker vi svenskar är så upptagna av som att följa årstidernas växlingar. Och kanske är det inte så konstigt att människor desperat räknar varenda liten ledsen tussilago och andra vårtecken i ett land där man kan ha en så här kall och motvillig vår som våren 2013 hittills har varit. Men nu är den definitivt här. Och det ger oss ett utmärkt tillfälle att titta lite närmare på några av våra tidigaste vårblommor och hur de fungerar. Vi börjar med att backa bandet till tidigt i februari, då snön ligger vit över trädgården. Redan då blommar den japanska trollhasseln. Under lång tid utgör den det enda livstecknet i trädgården, utöver fåglarna och ekorrarna. Men i månadsskiftet mot mars började hända saker. Det är nu den 4 mars och våren börjar anas på riktigt i Bhutan. Här, precis som i de flesta av stadens rabatter, så lyser det gult av den lilla ranunkelväxten vintergäck. Vintergäck och snödroppe är två av våra mest välkända vårblommor. De envisas med att komma upp så fort snön börjar smälta och man kan nästan undra varför de inte bara väntar till senare. Men det finns stora fördelar med att blomma så tidigt som möjligt, precis när de allra första pollinerande insekterna, till exempel bi- och humledrottningar, har kommit ut ur sin vinterdvala. Om du är först ut så slipper du konkurrera med andra arter om att locka till dig pollinatörer. Och dessutom så är det gott om ljus ute eftersom det inte finns några blad ovanför som skuggar dig. Dock krävs det lite strategi. Du hinner aldrig växa upp från frö till att blomma när snön smälter. Istället måste du vara flerårig och vara väl förberedd. Nyckeln till snödroppens framgång, liksom hos många av de andra tidiga vårväxterna, det är det här, dess lök. En lök är i själva verket en klump av ett eller flera underjordiska blad som omvandlas till näringsförråd. Den överlever vintern trots att hela den ovanjordiska delen av växten dör. När en lökväxt har blommat klart och spritt sina frön så lägger den resten av säsongen på att samla solenergi och lagra den i löken för att klara nästa vinter. Vintergäcken är ingen lökväxt, men den har istället såna här knölar som fyller ungefär samma funktion. Det är nu den 9 april. Isen är borta från Agardsdammen, änderna är tillbaka och på grässlutningarna runt omkring så lyser det krokusar i olika färger. Och är det påskliljorna som börjar komma där borta? Borta på Salixdammen ligger isen dock fortfarande kvar. Och här växer en population snöklockor. Snöklockan påminner en del om snödroppen och den tillhör samma familj, fast den blommar lite senare. Runt mitten på april börjar det bli riktigt färgglatt i trädgården. Och människan är inte det enda djuret som kommer fram för att njuta av blomsterprakten. Bina i bikuporna är igång på allvar, humlorna likaså, och fjärilar syns på området. Här är en nässelfjäril och ett påfågelöga. Inne i växthusen har årets exemplar av jättenekros börjat växa till sig. Och en av de kinesiska dvärgvacklarna tycks ligga på ägg. Kanske blir det små kycklingar lite senare. De blomväxter som har formen utav träd, de sprider ofta sitt pollen, inte med insekter, utan med vinden. Och gör man det, då kan det vara bra att blomma innan löven spricker, för att vinden ska kunna blåsa fritt genom grenarna och inte bromsas upp av bladverket. Och det är därför hassel och björk och sådana träd vid den här tiden på året pumpar luften full med pollen, vilket alla ni som har allergier säkert har lite blandade känslor inför. Så har vi nått fram till slutet av april och mängden sevärdheter i trädgården har ökat exponentiellt. Här kommer några vårtips. Om du gillar påskliljor ska du definitivt kolla in pergolan som sträcker sig i ett lång båge längs med den norra delen av trädgården. Här finns en förbluffande divers samling påskliljor, pingstliljor och andra narcisser som precis har börjat blomma. Alrunan blommar också nu. Den är även känd som mandragora och den är värd att notera bara för sin kulturella relevans. Aldrig har antagligen någon växt varit så insvept i folktro genom tiderna. Mycket på grund av sina märkliga rötter som tycks likna små människor. Alrunan har använts till så många olika sorters läkekonst, okkultism och trolldom att bara att äga alruna under medeltiden kunde räcka för att bli anklagad för häxeri. Den troddes också ha förmågan att ge ifrån sig dödliga skrik, vilket kanske låter bekant för de som har läst Harry Potter. Ja, hallå? Skilla, en av våra mest populära vårblommor, den finns i massor nu. Enligt det här informationsbladet så ska det växa minst 5 olika arter här, så att du kan ju pröva lyckan och se om du kan hitta allihopa. Här har vi vårstjärna, det tycks vara den vanligaste. Det här måste nog vara en stor vårstjärna. Ja, det här är antingen rysk blåstjärna eller tidig blåstjärna, men... En hybridvårstjärna? Det här var svårare än jag trodde. Ja, det där var allt från oss på Botaniskt och då har blivit dags för mig att säga hej och tack.
Vi avslutar med lite vårbilder som får tala för sig själva. Hej då, vi ses i botan!